Först känns det skönt rent svindlande och obegripligt skönt att det trots allt också finns de som ser bakom fasaden. Som vet och inser. Men sen blir allting bara ännu svårare. Sen kommer frågan. Varför går du inte? Otaliga gånger har jag varit på väg. Om den här perioden inte är den sista, då går jag. Om elakheterna går ut över barnen då går jag. Om han dessutom börjar ljuga, då går jag. Och bär han någonsin hand på mig, då går jag. När barnen inte längre orkar, då bara måste jag. Och allting hände. Ändå gick jag inte. Varför? En gång har jag väckt dig mitt i natten och bett dig hålla i mig när jag inte längre vågade lita på mig själv. Försök sova nu, sa du och vände dig på andra sidan. Jag väckte dig på nytt. Jag vågade inte låta bli. Du satte dig upp och såg på mig. Sen försvann du i vardagsrummets vitgrå gryning. Du hade ett whiskyglas till hälften urdrucket i handen när du kom tillbaka. Förbannat att jag aldrig kan få vara svag, sa du. Sen drack du ur. Sen la du dig. Sen sov du. Om gryningens väg till morgon finns ingenting att säga. Om dig och mig finns heller inte mycket mer att säga. Mitt i centrum av ett lågtryck, långvariga regn på alla sidor, lågtrycksmolnen skockas bortom skogen, regnet väntar på att börja hälla. Som i början av en fylla. Långa, våta dygn på alla sidor. Än så länge kan du sova när du somnat. Aldrig är vårt hus så stilla. Jag läser mina anteckningar från nio böcker om alkoholism. Allt känner jag igen. Jag vet att den som har vuxit upp utan kärlek inte tror att kärlek existerar. Jag kan alla krumsprång för att få bottenlösa behov tillgodosedda. Mer och mer och mer. Det räcker aldrig till. Jag känner småningom spelets regler allt för väl. i ibland, utskälld ibland, skuldkänsla för allt och ingenting och framförallt för supandet, baksmällans ljuvlighet som äntligen består straffet efterlängtat och isensat. Jag läser mina anteckningar om alkoholisternas dominanta hustrur som måste ha en ynklig karl att hålla nere och att hata via barnen. för att inte själv gå under. Och Jag läser om hur hustrun sinrikt motarbetar all förbättring. Jag blir mycket trött. Vad är det som jag håller i för? om det dessutom är så att det är jag som sitter där och hindrar dig från att bli människa. En så ärlig skildring av alkoholism, säger kultursidornas kloka män. Hur kommer det sig att ingen av dem saknar till exempel lukterna? Den vassa genomträngande konjakslukten som hugger en i mellangärdet så fort man kommer inom dörren den ljumma, runda stanken av konjak med magsafter när du har spitt upp allt. Strävt rödvinsbläck, surt vitvinsrap, sött slask av sherry. Värmuts klibb. Men allra vämjeligast, ölets humledrank som du flåsar över mig när du för femtusende gången tror att öl är befrämjande för potensen. Ha, Mäsklukten lägger sig överallt i sovrummet när du har slocknat med kläderna på. Tvärs över båda sängarna. tvärs Saliven som ölbrun rinner över hakan. Diarrén som osvikligt blir följden känns i huset flera dagar tillsammans med det heminevrinet som man får så vita tänder av. Bara en sån sak, bara lukterna. Många år höll du mig på halster genom att alltid tala om självmord. så fort du drack. Jag gömde saxar, knivar, hopprepp, mediciner, patronerna till geväret, kassetten till revolvern. Slängde fiskjustret ut genom fönstret en natt när jag såg hur dina blickar hängde vid det, svart mot den vita väggen. Varje kväll var geväret ovanför dörren det sista jag såg innan jag somnade. Varje morgon slog jag upp ögonen och såg geväret först. Och alltid var jag tacksam över att ännu en dag eller en natt hade gått och du levde. Länge spelade jag med i det spel du ville spela med mig som motspelare och ditt liv och min förtvivlan som insats. Tills jag förstod jag kan ändå inte hindra dig ifall du verkligen vill dö. Ansvaret för ditt liv är inte mitt. Men för mitt liv och för barnens har jag ansvar och jag kan inte leva ifall alla mina krafter går åt till att hålla dig vid ett liv du inte bryr dig om. Nu ser jag inte värdet längre, fast jag antar att det hänger kvar på sin plats. Och du har slutat att tala om ditt självmord när du dricker. Lita på människorna. Du kan alltid lita på att de vill dig väl och vill vara hyggliga mot dig om du är hygglig mot dem. Jag är så rädd Jag är så rädd så om du visste hur rädd jag är så skulle inte heller du våga leva. Du behöver inte vara rädd. Bara tro på människorna. Bara tro på att de är goda och vill vara han väl. Pappa satt mig i väret en hel natt. Han satt mig i och satt sa att han skulle skjuta. Och Lillbrorsan och jag måste sitta bredvid hela natten medan du var i stan. Vi höll varann i handen. Vi bara darrade hela natten. Inte ens när han slocknade med värdet i handen vågade vi gå och ringa till dig. För om han hade vaknat. Du vet inte hur rädd jag är. Jag är så rädd så jag inte vet om jag vågar leva. Men jag måste våga tro ännu mer. Nu måste jag tro så mycket att vi alla ändå vågar leva. När han är tio städar han och dammsuger varje millimeter minutiöst. Radar sina plastsoldater så alla gevär pekar åt samma håll mot en gemensam fiende som ska nedgöras. Han ritar bara monster. Hiskeliga vidunder med femton klor och rovtänder och jättelika gap de kommer ut ur bilderna och angriper allt och alla. De är förfärliga och farsansfulla. De skriker ut sin skräck. På kvällen vågar han inte somna, för han måste ingripa ifall det blir grel igen. Då avleder han deras uppmärksamhet från det de grelar om, så deras irritation riktas mot honom. Så länge båda grelar på honom tycker de i alla fall lika, för en gångs skull. På natten måste han smyga sig upp och kolla att ingen del har flyttat bort och försvunnit. Han petar på den för säkerhets skull så han ska veta att de båda ligger där och båda ligger sover bredvid varann i sina sängar. Han ängslas ständigt. Han är alltid rädd för katastrofen. Han vet att den kommer. Han vet bara inte när. Han vågar inte åka hiss och inte åka buss. Han vågar inte längre gå i skolan. Nu vågar han snart inte leva längre. Den dag katastrofen igen är över oss, då är han rådigast av alla och har mest tålamod. I timmar ligger han bredvid på sängen och stryker hår ur pannan och lyssnar, pratar, tröstar, håller i och kramar. Finns där bredvid och tröttnar aldrig. Nu slipper jag oroa mig, säger han, för nu har det ju hänt. Du berättar om hur du samlade innanför dörren med huvudet på din hund många nätter. Hur du cyklade och grät när din hund dog. Att hunden betydde mer för dig än din pappa och din mamma som aldrig var nyktra eller hemma. Och som inte visste vad de skulle ha dig till. Det är sorgligt och du gråter. Jag sitter i stolen mittemot dig och jag hinner tänka mycket för historien är inte kort och det är inte första gången jag hör den. Du berättar, och jag sitter och undrar varför du inte säger någonting om de kvällar när dina barn inte har vågat somna utan har slunkit runt hörnen. och lurpassat på dig. Pappa har väl inte börjat dricka igen? Hur mår pappa? Här luktar väl inte konjak? Han dricker väl säkert säkert inte den här natten? Medan du gråter dig till sömns för att det är så synd om dig som som hade en pappa som var alkoholist så sitter jag och undrar när mitt hat kommer att bränna dig till vit aska medan du ligger där och snyftar utan en tanke på att dina barn ju också har en pappa. Du måste vara stark, händer det att människor säger till mig. Och jag tänker på allt som har hänt. Kanske jag är stark. Ja, det är väl så. Jag är väl stark, jag. Starka människor böjs inte, de bryts och brister. I ultrarapid lyfter du din hand som ska slå mig. Mycket hinner gå genom min hjärna innan din hand är framme vid mig. Tanken på alla kvinnor i alla tider som har upplevt den här sekunden, sekunden innan handen slår, Skräcken som förlamar sig inte förmår slita mig loss, Pita, sparka, fly. Jag kan inte öppna munnen, jag skriker inte. Känslan av att vara utlämnad utan återvändo, utan möjligheter. Inte rå på, inte ha kontroll över, inte kunna göra någonting. Inte kunna göra någonting. Och slutligen det otroliga i det som nu är över oss. Det är inte tänkbart. Det kommer inte att hända. Det kan inte ske. Du kan inte slå mig. Innan din hand är framme vid mig vet jag redan. Detta drabbar oss inte av kärleksbrist utan av kärleksförtvivlan. Ändå är det svårt att fatta, omöjligt att glömma. Ingen kan ha börjat livet tryggare än jag. Ingen kan ha varit mer förhoppningsfull än jag. Ingen kan ha älskat mera hängivet än jag. Ingen kan ha varit mera aningslös än jag. Ingen ingen kan ha varit mera ödesdiger för en annan i sin allomfattande förståelse, sin självutplånande förlåtelse, än jag. Min mammas farmor skrev i hemlighet om nätterna vid sitt vita ampirbord. Om dagarna var hon statsrådinna ända tills statsrådet dog. Då gav hon ut böckerna hon hade skrivit. Men hennes dagbok kunde aldrig publiceras. Den var för indiskret. och Jag fick inte läsa den när jag var 17. Naturligtvis läste jag den, men tyckte den var tråkig. och jag förstod mig inte på henne. Vad skilde hon sig inte för från den där hustyrannen? Ett par gånger om året fick min mamma sina anfall. Pannan blev hög och blicken såg förbi oss. Med konstigt gäll och tonlös röst lät hon bli att svara på våra ängsliga och irriterade frågor. Några dagar senare, när hon kunde förmås att tala, sa hon alltid detsamma. Att hon inte hade något skrivbord där hon kunde sitta och skriva. Pappa satt med tårar i ögonen i sitt arbetsrum och radade blyatspännorna i längdordning på sitt skrivbord. Hon vet ju att vi inte har rum för ännu ett skrivbord, sa han, nu när ni alla växer och ska ha en egen vrå. När ytterligare någon dag hade gått kom mamma ut med vanlig panna och sa med sin vanliga röst att pappa var så snäll och att hon hade varit dum igen och kramade oss alla. Vi drog en suck av lättnad. och och allt vidare och Alla kunde fortsätta att läsa läxor vid var sitt skrivbord och ta en paus ibland för att prata med mamma där hon satt i i vardagsrummet som var genomgångsrum, telefonrum, kafferum och salong. Min Mamma höll sin skrivmaskin i famnen. när hon skrev. Jag satt bredvid min mamma och höll hennes hand när hennes ljusblå blick brast. I den stunden lovade jag henne att jag aldrig skulle säga som hon. Jag har inte fått. Det jag ska säga om jag måste är Jag har inte gjort. Ju äldre jag blir, desto mer älskar jag min mamma. Desto mer saknar jag henne. Dess bättre förstår jag henne. Dess, närmare kommer hon mig. dess flera av hennes egenheter hittar jag till min förvåning hos mig själv. Jag skulle vilja skriva om min mamma, och min mammas farmor, och min mormor och min farmor och min pappas farmor. Jag skulle vilja skriva om mödrarna. Jag skulle vilja skriva om Fredrika. Jag skulle vilja skriva om dem alla som är döda och som jag älskar och saknar och som hette Margit. Julia, Emma, Ester och Aurora Concordia. De som var gifta med Runeberg, och Gösta, och Alfred, och Uno och Adam Edvin och Gustav Adolf. Jag skulle vilja skriva om allt de gav i arv och förstod och visste och kände. Allt de orkade ha överseende med, allt de trodde på och hoppades och älskade. De hade varit gifta 19 år. och Varje onsdagskväll packade hon hans svarta väska åt honom. för Då gick han till den andra. Och När han kom hem igen på lördagen packade hon upp hans svarta väska och la kläderna i blöt. Men en natt sprang hon ut i skogen och trodde att hon skulle dö. När barnen hittade henne på morgonen sa hon att hon inte packar väskan. Aldrig någonsin mera packar hon hans väska och hon tänker aldrig se honom igen. Han grät lite, för han hade så gärna velat fortsätta att bo med henne. från lördag till onsdag varje vecka. Och så var det ju det här med tvätten. Den vintern trodde hon att hon skulle dö. När budet kom från blomsterhandeln på våren med 20 röda rosor på deras bröllopsdag och ett kort där det stod Tack för 20 lyckliga år, sa hon inte ett ord. Men hon tog rosorna och rev av den varje blad och krossade skälkarna Och lugnt och målmedvetet hällde hon allt sammans över blomsterbudet. Liksom de där som förlåter sju gånger och sjuttio gånger sju gör också jag. Det är en enda gång jag inte kan förlåta. Första gången. Första sveket. Efter den gången förlåter jag hur många svek som helst. De är mig likgiltiga, angår inte mig. Och jag kan gärna säga att jag glömt dem och förlåtit. Men det första sveket var en gång för mycket att förlåta. När jag vaknar på morgonen sitter en dikt inne i huvudet och sjunger. Jag ska gärna skriva ner den så jag inte glömmer den. Det är en så skön rytm den har. Jag ska bara koka te och ägg och gröt, duka bordet, äta med de andra röja av och städa, rada in i kylskåpet, hitta på nånting som sysselsätter stor och liten när det regnar och så koka mig en kanna kaffe jag kan njuta av medan jag sätter mig vid skrivmaskinen. Hur var det nu den började dikten? En blir arg för att jag sa att det är jag som sköter allt i det här huset. En annan för att jag inte hade täckt över pingisbordet och Nu regnade det i natt. En kommer och vill prata. Vad är det som du skriver? hela tiden? Två börjar slåss. En gråter och ska kramas god igen. Sen sitter tre och ritar och berättar hela tiden vad de ritar. Hur ser sirener ut? Går det rätt ut på båda sidorna? i toppen också på syrener? Sen sjunger de tre olika sånger på en gång. Då går jag ut och plockar en siren i regnet och tänker att den kanske kunde hitta rytmen åt mig i min dikt. Det går rätt ut i toppen på sirener, Men för mina dikter har de ingenting till övers. De tror det är mod som gör att jag väljer kampen. Tvång är det att försöka förändra. De tror det är lust som gör att jag väljer utmaningen. Skräck är det att allting bara ska fortgå. De tror jag är tjockhudad för att jag kämpar och utmanar. Gråter gör jag och blöder. Kan ändå inte annat. Det är dags för oss att skrota ner vårt dåliga samvete, systrar. Det här samhället lever av vårt dåliga samvete. Man behöver inte alls besvära sig med att förtrycka oss så länge vi nogsamt förtrycker oss själva. Det får räcka nu. Nu är det dags att skrota ner vårt dåliga samvete, systrar. Nu gäller det för oss att tillåta oss besvikelsen, ilskan, vreden, hatet när vi har hatat färdigt reser vi oss och går. När marken gungar tar jag små, små steg, nästan alldeles omärkliga så kanske jag kan hålla balansen. När sekunderna stockar sig och sen kommer störtande över mig alla på en gång är jag mycket sträng mot dem. Det måste jag vara. En och en, en och en får de tillstånd att passera mig och de oändliga timmarna tills det är morgon. När sidor och stycken och meningar verkar ogenomträngliga tar jag orden ett efter ett och håller länge upp dem mot lampan så de blir genomskinliga. Sen samlar jag ihop de alldeles små resterna av mitt mod och viskar tyst men bara till dem som har örat helt nära marken och som kryper fram som jag.